Jag ska beräkna värdet av det här uttrycket när x är lika med 1000. Jag har då 1750 subtraherat med 0,12 multiplicerat med 1000. Sådär. Och 0,12 multiplicerat med 1000, det kan vi räkna i huvudet. Jag flyttar alltså decimalkommat 3 steg, så blir det minus 120. 1750 minus 120, det blir 1630.